Rösta på Martin Stensö i EU-valet 2024. Alexander Bard sa att han var tillgänglig för folklistan, men när man går in på valmyndigheten så har han inte registrerat sig på folklistan. Det tar 2 sekunder om man har bank-ID som den Wallenberg-pöjk han är med Alexander Bard, så borde han ju faktiskt ha bank-ID. Extremistiska, inte Sverige ganska extremistiskt, inte EU ganska extremistiskt, som vill att allting ska vara exakt likadant i hela världen med sin Agenda 2030-iver. Men jag vill veta att de här 350 personerna existerar som jag, kan man säga, samkandiderar med eller tävlar mot. Tänk om de är påhittade. Som några av er kanske vet så kandiderar jag till EU-valet på folklistan. Och nu ska ni komma till varför de skulle kunna vara det. Tänk om det är så att Sean Banan och Skara Syttedal. Jag vill ju exponera korruption och dolda strukturer som verkar emot folket. Redan visste att det var lönlöst för dem att försöka få ihop 388 000 av de cirka 7,7 miljoner röstberättigade i Sverige. Finns det stater som är uttryckligen rasistiska? De har kanske, innan de startade så kanske de tänkte att det här är helt lönlöst. Om vi inte har en öppen lista där alla får delta. För vet ni vad? Om de här personerna, oavsett om de existerar i verkligheten eller inte, bara skrapar ihop 1100 röster var, så kommer folklistan in i EU-parlamentet. Men då kommer Jan Emanuel och Sara Skyttedal in. Är det okej att sympatisera med USA? Är det okej att sympatisera med Ryssland som kränker mänskliga rättigheter? Men gör inte Sverige det? Kränker inte Sverige de mänskliga rättigheterna? Gör inte USA det? Eftersom vi kandidater, vi måste samla ihop 16-17 000 personröster för att komma över. Vi måste ha 4 eller 5% av folklistans röster. Så att det är helt riskfritt för folklistan att ta in 350 kandidater. Eller om det är personer som existerar men inte vet om att de står på listan. Det går inte heller att kolla. Finns det stater som är våldsbejakande? NATO är väl en sådan organisation, är det inte det? Eller huvudmannen. Den verkliga huvudmannen, eller den egentliga huvudmannen bakom folklistan. Så det handlar nog inte bara om Sean Banan och Skara Ytterdal vill ha en bra lön. Det handlar nog om något mycket större. Om jag skulle bli vald till EU-parlamentet, då kommer jag att anställa en reporter, en fotograf som kan följa mitt arbete i EU-parlamentet och dokumentera allting och livesända och klippa ihop och göra program om och även exponera korruptionen inom EU. Vad tycker ni? Ska jag försöka satsa på att få ihop 16 000 röster eller ska jag ringa valmyndigheten och säga att jag inte längre ställer upp? Det kanske inte går. Det kanske bryter mot valhemligheten. Är inte EU ganska extremistiskt som vill att allting ska vara exakt likadant i hela världen? Rösta på Martin Stensö i EU-valet 2024. Tack för att ni tittade. Stötta gärna min kanal och mitt arbete då i EU-valet via Swish 0735 30 95 07. Eller paypal.me/martinstensö.